I den här presentationen ska jag prata om sårbara platser, extremväder och klimat. Klimatet, ja, det förändras. Medeltemperaturen har stigit på jorden de senaste 150 åren. Under 2000-talet har många år varit de varmaste som hittills uppmätts. Den höjda medeltemperaturen förändrar atmosfären och vädercirkulationen. En högst trolig konsekvens av detta är att vädret blir allt extremare på platser som redan har ett sårbart läge. Till exempel att torra platser blir ännu torrare och platser med väldigt mycket nederbörd får ännu mera nederbörd. Konsekvensen av det är att sårbara platser blir allt mer sårbara och människor som bor på dessa platser får det allt svårare. Många mindre utvecklade länder kommer få det svårare att till exempel kunna odla. Även om vädret alltid har varit förändligt så ökar den höjda temperaturen och gör vädret mer oförutsägbart och extremare. Utöver att torra och regniga redan sårbara regioner drabbas kommer även vädret att förändras på andra platser och andra platser kommer därmed bli drabbade. Vind i form av stormar, orkaner och cykloner drabbar många platser. Och närheten till havet kan medföra en sårbarhet för just vindens krafter som ökar i och med klimatförändringar. Klimatförändringarna gör att vädret blir extremare och antalet orkaner och tropiska cykloner kommer att öka. När orkaner och tropiska cykloner bildas ute till havs så slår de till mot kustremsorna och de kan skapa extrem förödelse. Det är därför som öar och kuststäder är mer sårbara när det gäller den här sortens extrema väder. När dessa oväder kommer in längre över land så försvagas de så småningom. Begreppet orkaner eller tropiska cykloner används beroende på vart de sker i världen. Men för att det ska räknas som cyklon eller orkan så ska vindstyrkan vara över 32-33 meter i sekunden. Dessa oväder kan självklart förstöra byggnader och infrastruktur, men det påverkar även natur och kan till exempel förstöra odlingar, skog och naturresurser som förstås då ställer till problem i både rika och fattiga regioner. Med storm och vind kommer oftast andra former av väder som påverkar människor och natur, och det är regn, snö, hagel och åskoväder. Skyfall är extrema regn och förekommer oftast i samband med åskoväder. Förekomsten av skyfall kan öka i och med klimatförändringar och ett extremare väder. Och skyfall kan ställa till stora problem med till exempel tillfälliga översvämningar och trafikproblem. Vid längre skyfall kan även byggnader och bostäder förstöras och vid allvarliga fall kan det bidra till jordskred som kan förstöra hela områden utav bostäder och bebyggelse. Extrema åskoväder leder inte bara till mycket nederbörd utan det kan bidra till åska och blixtar som kan slå ut elnät som i sig förstör infrastruktur och transporter såsom flyg och tågtrafik. Förändringar av klimatet ökar också förekomsten av snöoväder och så kallade snökanoner. Snökanoner är när det blir extrema snöoväder där det kan falla 1-2 meter snö under ett par dygn. Alla samhällen påverkas av extrema väder, men regioner som redan är sårbara och där befolkningen är fattig är de som drabbas hårdast. Fattiga regioner där byggnader och infrastruktur inte är så väl utvecklad är också de regioner som till exempel extrema skyfall gör störst skada på. Havsnivåerna höjs. Med en ökad temperatur så värms alla världens hav upp. När vattnet värms upp så minskar densiteten och volymen ökar. När volymen ökar så stiger vattenytan. De uppvärmda haven gör även att glaciärerna riskerar att smälta och då riskerar vattenytan att höjas ytterligare. Med en höjd havsnivå riskerar flera områden att hamna under vatten och dränkas. Öar och länder som ligger nära havet och är ganska platta riskerar att dränkas av den höjda havsnivån. Detta i sig kommer leda att det blir svårt att bo på vissa platser och många odlingsmarker kommer bli förstörda. Torka. Beroende på var vi befinner oss i världen så är vi olika sårbara gällande tillgången till vatten. I Sverige har vi en god tillgång till vatten samtidigt som vi faktiskt använder väldigt, väldigt mycket vatten jämfört med många andra platser på jorden. Att leva på en plats som inte har stor tillgång till vatten medför en stor sårbarhet. Runt i båda vändkretsarna är det väldigt lite nederbörd och därmed väldigt torrt, vilket gör att områdena är extra sårbara. En liknande situation finns också på de platser i världen där områden ligger i regnskugga. De människor som lever på dessa platser är mer sårbara än på andra platser. I och med extremare väder och längre torrperioder så kommer fler av dessa platser att bli ännu svårare för människor att överleva på. Ökenspridning. Ja, ökenspridning innebär att öknarna blir större och större eller att nya öknar bildas. En del öknar i världen blir större på grund av att klimatet
bli varmare och torrare. När det blir varmare så ökar avdunstningen av vatten och områdena blir torrare och växter torkar ut och försvinner. Samtidigt så minskas vissa öknar på grund av att människan planterar växter och konstbevattnar. Den största anledningen till ökenspridning är dock mänsklig påverkan och att människan förstör marken. Det gör människan genom att hugga ner träd och buskar för att få ved eller låta sin boskap beta de växterna som finns i ökenområdet. När växterna försvinner finns det ingenting som binder jorden och sanden, vilket leder till att den sprider sig med väder och vind. Detta är ett tydligt exempel på hur människan påverkar naturen. En annan risk med den mänskliga aktiviteten är att konstbevattning kan leda till att marken blir för salt och att saltöknar bildas. Ett av de tydligaste exemplen på ökenspridning och skapande av saltöken är Aralsjön, som fram till 1960-talet var världens fjärde största sjö. Genom att använda sjöns vatten till konstbevattning har cirka 80% av vattenmängden försvunnit och stora delar av sjön har förvandlats till saltöken. Risken med en ökad ökenspridning är att människor i dessa regioner får minskad jord att leva på och minskad jord att odla på. Det innebär att det blir svårt att framställa mat för människor och då kommer de tvingas att flytta för att kunna överleva. Klimatförändringar och extremväder får omfattande följder för människor, samhällen, djur och natur runt om i världen. Det är platser som är sårbara och de som lever på dessa platser är de som drabbas hårdast. Men även välutvecklade och höginkomstländer drabbas. Utöver tragiska dödsfall så kan det bidra till humanitära katastrofer som svältkatastrofer och stora flyktingströmmar. Brist på mark att leva på och minskade möjligheter till odlingsmark är också tänkbara följder samt brist på tillgång av rent vatten. Det är inte bara människor som drabbas med en förhöjd temperatur och klimatförändringar. I och med förhöjd temperatur och klimatförändringar riskerar många naturliga miljöer för djur och växter förändras, vilket i sig kan innebära en utrotning av flera arter. Och det i sig kommer rubba balansen i den naturliga kretsloppet och många ekosystem kommer att förstöras.